Ja, den 31 den här månaden så avgår Jonas Sjöstedt som partiledare för Vänsterpartiet. och Förtroendet är oerhört högt. Dessutom så är han snabb. för att Den första tackas han av, den tredje sitter han på ett plan till sin familj. Men nu är du här, och du är en av dem som har eh, rört om ordentligt i politiken. Eh, det handlar om... Eh, turordningen om man ska, och arbetsrätten, mm. som är en riktig stridsfråga. Och, eh, I partiledardebatten i söndags var det många som trodde nu kommer Jonas Sjöstedt och ställer till med en regeringskris och hotar med att fälla regeringen. Men sen gav du dem några veckor till. Ja, det viktiga för Vänsterpartiet och för mig i det här det är inte att ställa till med kris och bråk, utan det är att se till att människor har trygga jobb. Det här förslaget som man har tagit fram nu- det skulle innebära att vi går årtionden tillbaka i tiden. Det skulle bli väldigt lätt att bara sparka ut den som har slitit ut sig. Kanske har städat eller jobbat på kontoret eller i fabriken. Att man använder människor som en sorts förbrukningsvaror. Fackföreningar kan inte skydda sina medlemmar om de här förslagen går igenom. Det skulle också vara väldigt lätt att plocka ut den som till exempel slår larm om en dålig chef. Det kanske har varit mobbing på arbetsplatsen eller någonting. Och idag kan man ogiltigt förklara en sån uppsägning. I små företag blir det inte möjligt längre. om man gör det här. Och För mig handlar det om att människor ska inte vara rättslösa. Mm. Det, ska en, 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 ja, det ska finnas en trygghet för människor i sin, i sin arbete. Om det här gäller alla som jobbar. Och mitt mål det är att nu ska regeringen backa. Det intressanta i söndags var att Löfven för första gången började backa. ner. Och Då tänker jag så här. Jag ger dem lite tid. Men skulle de... Var så okloka att de går vidare och säger att vi ska bara köra över fackföreningen och genomföra det här. Då kan det bli extra våld. Menar du att du blev förvånad? Vi gick dit med en helt annan inställning och såg att Stefan Löfven backade. Är det din bild? Jag blir inte så förvånad, för regeringen måste ju backa. De, man kan säga det som är så konstigt i svensk politik det är att de här fyra januaripartierna låtsas att de har majoritet. Men de är ju beroende av Vänsterpartiet, att vi tolererar dem. Och Vi har ju sagt hela tiden ni kan inte förstöra anställningstryggheten och ni kan heller inte införa marknadshyror som skulle göra jättedyrt att bo i, i nya lägenheter. och så. Det här har ju de vetat om hela tiden. Så att de nu börjar gå tillbaka och säga det här är för obalanserat... det här kan vi inte genomföra. Jag ser det som att vi sakta men säkert är på väg att vinna den här fighten. Men du, Det är väl inte alla som uppfattar det som du, du säger? att Stefan Löfven backade. Eh, första sida var Sjöstedt fegade ur. i sista stund. Då tror jag att man missförstår en sak. De högerpartierna, de tre högerpartierna i riksdagen de vill ju fälla regeringen så fort som möjligt men de vill också förstöra anställningstryggheten. De skulle gärna ha sett att vi fällde Löfven direkt och att det bara blir kaos. Vi vill ju rädda anställningstryggheten, men att Löfven ska kunna sitta kvar. med en rimlig politik. Och Det är klart att De partierna de trycker på för att man bara ska fälla och fälla. och fälla. Vi säger så här. Ni måste göra det här, annars kommer vi hamna i en situation där ni faller. Och då, därför tycker jag att det är det enda rimliga och ansvarsfulla... När man märker att, då, att nu börjar det gå som man vill, då, då ger man lite tid. Men du, det är ju också så här att eh, vi befinner oss i en pandemi. Eh, statsministern sa i den här debatten, att eh, det var ju hans eh, ska jag säga, debattinlägg att man kan inte göra såna här saker mitt i en pandemi. Vi befinner oss i ett extraordinärt läge. Men eh, du gör ju det om du verkligen eh, bestämmer dig. Ja, och... För Om inte i regeringen drar tillbaka utredningen, mm. då ger man inte avtals avtalsparterna möjligheter att och komma överens? Är det mm. så, du ser det? så ser jag det. Och det var väldigt tydligt att det var huvudproblemet. Det sa ju alla fackföreningar emot det här. Eh, akademiker eller arbetare spelar ingen roll. Och alla sa att arbetsgivaren hade ju redan vunnit när vi gick in i salen. Vi låg under med 10-1 när man började. Och då är det en fixad match. Och de blir inte bra. Så det regeringen behöver göra är att säga att nu hotar vi inte er med den här utredningen. Nu drar, drar vi tillbaka den. Och Det är ju faktiskt Stefan Löfvens ansvar att se till att han kan få igenom sin politik och att hans regering kan sitta kvar. Och då kommer ytterligare de här konstiga sakerna i svensk politik. Han är beroende av oss, men vägrar prata med oss. Man kan ju säga att du hotar ju regeringen på ditt, jag, från ditt håll. Jag, jag klarar, Drar de inte tillbaka ja, utredningen, ja, då eh, ja, sätter ni ert hot tillbaka. Jag gör väldigt klart och tydligt. Det här kan ni göra, det här kan ni inte göra. Och Varje regering måste förhålla sig till det. Man kan inte låtsas att man har majoritet. Mm. Du, eh, socialdemokratin har ju diskuterats väldigt mycket. Det var ju ett enormt stort parti, och nu har det minskat rejält. Mm. Eh, och eh, Man kan ju diskutera lite grann. Vad är en socialdemokrat och vilka värderingar har hen idag? Jag eh, träffade Jan Guillaume mm. och eh, så här sa han om dig. Ja. En av, de som nu är en av de populäraste partiledarna är Jonas Sjöstedt. Mm. Är han bra på att tala det språket? Ja, nej, han, han är en sosse. Det är det enda återstående socialdemokrati... Eh, han är en, so so en riktig sosse? Ja, han är en gammaldags sosse. Mm. Han står eh, lite till höger om socialdemokratin och av modell 1968. Så ser läget ut. Så De som tror att, han, att Jonas Sjöstedt är de har inte sett vad vänsterextremism är. I så fall. Du skrattar lite. Är det så att det har förskjutits på det sättet? Ja men Det är klart att hela politiken har förskjutits och att, det, att högern är stark i Sverige och att socialdemokratin har tappat kompassen. skulle jag säga. Jag tänkte på det under debatten. Det är något helt oerhört här. Här står en gammal fackförbundsledare och försvarar förslag som skulle slunda benen på Sveriges arbetare. Du menar Stefan Löfven? Ja, och det tycker jag, jag tycker i grunden att det är en sorts sorg att se det hända. Sen kallar det inte jag mig socialdemokrat. Jag är, Men du kanske hade gjort det? Jag kallar mig demokratisk socialist. Mm. Det, det, det räcker bra för mig. Mm. Du, den, den här eh, resan som du har gjort eh, har ju varit framgångsrik. Eh, vänstern har ju varit eh, större än så här, men du har ett enormt förtroende. Du är väldigt populär som partiledare. Vad skulle du själv säga att det beror på? Det är alltid svårt att bedöma sig själv. Men någonting som jag stöter på väldigt ofta är att folk säger så här... Jag är inte vänsterpartist, men jag vet vad jag har dig. Att, att jag är tydlig. Och att jag står vid det. Som arbetsrätten, vi sa det för två år sedan, Det här kan inte göra. Och nu när vi kommer hit så säger vi det här kan ni inte göra. Mm. För Det är ju ett ganska stort gap mellan dig och eh, st vår statsminister. Ja, just nu är det det. Och det får du man kanske är en gammaldags sosse i dina värderingar. Alltså jag har stor respekt för det socialdemokratin uträttade i Sverige. Det är mycket av det fina i Sverige kommer både från vänstern och socialdemokratin. Och jag vill inte att det ska rivas ner med privatiseringar ojämlikhet och annat också. Så på det sättet kan jag känna liksom att jag hänger ihop med det. Men jag tycker inte det Socialdemokraterna står för idag, tyvärr. Nu har de några veckor på sig, om man skulle tro dig att dra tillbaka utredningen, för det är det du tror mm. är möjligheten för parterna att komma överens. Är det din, det är din bild? Ja, det är det. Och Jag, tror att, jag hoppas och tror att det kommer att ske. Men du kanske har avgått redan när, när det här är... Jag ett sånt läge de här veckorna har gått. Chansen finns att det löses förr eller mm. men det är inte jag som avgör. Utan nu måste de här janoripartierna säga att nu ger vi parterna en ny chans mm. och vi drar tillbaka utredningen. Det skulle ju vara väldigt roligt att få sluta med det. Det skulle vara fantastiskt. Mm. Vi får se hur det går helt enkelt, mm. men du är inte beredd att säga någonting här utan du står fast vid att de får frist. Ja, alltså mitt mål är ju inte att avsätta regeringen. Men om de bestämmer sig för att slå sönder anställningstryggheten för alla i Sverige, kör över fackföreningarna och att inte respektera den svenska modellen, då ger de mig inget val. Och då kommer jag stå vid det. Om man talar lite mer om dig som person så eh, har du själv tolkat det som att du, människor uppfattar att du talar tydligt. Eh, du har ju också varit ganska öppen med eh, din person. Du har pratat mycket om eh, Längtan efter dina barn, som nu befinner sig ganska långt härifrån mm. hos sin mamma som är ambassadör i eh, Hanoi. Hanoi. Ja. Hanoi. Och, och du, du har liksom bjudit på en stor del av din personlighet. Är det här någonting man måste göra idag som politiker för att människor ska få en känsla av vem den här personen är? Jag tror att det, det hjälper, men det är också en viktig och svår gräns att sätta. Att vissa saker vill jag ju inte prata om. Och, så. och Den gränsen måste man bara sätta själv. Men jag tycker inte det gör någonting om man bjuder lite på sig själv. Var går din gräns? för Det där är ju svårt. Nej, men det, kan ju, det är ju ju svårt sånt som är väldigt privat. Om det är människor i min närhet som skulle skadas, av det mm. till exempel då, då, då pratar jag inte om det. för Du blev ju väldigt rörd här förra gången du satt här och du längtade så efter dina ja. barn. och Nu är det inte så långt kvar. Nej, nu är det en nedräkning. faktiskt ja. mm. Men de kommer låsa in dig när du landar. ja Vietnam är ju i stort sett fria från corona. Ett av de få länder som har klarat det. Mm. Men det innebär också att när jag kommer dit då tar emot mångubbar på flygplatsen i en specialtransport. Jag förs in i ett rum där jag får sitta i två veckor, göra två nya covid-test- och sen får jag komma ut och träffa mm. min familj. Vad ska du göra i det där lilla rummet? där du är instängd? är Jag tänkte skriva. Mm. Börja skriva. För Det har du gjort tidigare, en trilogi. Ja, jag har skrivit fyra böcker som har kommit ut. Jag har skrivit mycket artiklar. Och jag, jag kan sakna som partiordförande är att tempot är så högt. Det blir inte den där ron att skriva längre saker och fundera. Och så där. Mm. Alldeles strax så ska jag eh, intervjua Alex Solman som har skrivit i flera av sina böcker och romaner om sin dysfunktionella familj, sina föräldrar som inte fanns där på mm. ett sätt som de borde ha gjort. Och den här gången är det en skönlitterär berättelse som har väldigt mycket av... Eh, ja samma tema, egentligen. Tre bröder som inte varken kan komma överens men längtar efter varandra. Mm. Hur växte du upp? Ja, min familj var nog mer vanlig. kan man säga. Jag har en äldre syster och en yngre bror. Tyvärr gick min pappa bort. väldigt tidigt. Och honom har jag saknat mycket. Han var en väldigt fin pappa. tycker jag. Och min mamma lever, som tur Hennes mamma och jag är. kvar. Det är klart att vi också hade vårt. i uppväxten. Men jag har på något sätt slutit fred med det. Vad menar du med hårt? med alltså Det fanns, att det fanns liksom problem i familjen ja. ibland, mm. och i släkten. Och sånt där. Men jag, jag kom till en punkt för några år sedan där jag kände att ja, mina föräldrar gjorde nog så gott de kunde. Mm. och Jag har i huvudsak haft en fin och bra barndom. Och jag, jag är glad över att jag haft de föräldrar jag haft. För att, Jag minns en gång att du berättade att du kände dig annorlunda. Du ställde dig ibland utanför. Så var det. Jag var nog ett barn med ett hårt skal som det var svårt för de vuxna att komma in i. Mm. Och det var också situationen när vi flyttade. Jag kände mig. Varför hade du det där skalet tror? Jag tror det var stolthet. Även barn har ju stolthet mm. eh, och integritet. Och jag var lite mobbad i någon period när man flyttade men jag tog mig ur det och det, det gick och sådär. Eh, men jag funderar ju jättemycket på det när jag själv fick barn. Att mm. vi flyttar runt så mycket. Att jag vill vara närvarande även när de blir tonåringar. Det är därför det är är därför så viktigt också att flytta ner Nu känner jag. För nu kommer de in i den här åldern då är det inte givet att ha den där kontakten. längre. Så att, men jag har ju läst Alex böcker och mm. jag tycker väldigt mycket om dem. Mm. De är starka och berörande, men också djupt tragiska. Mm. Jag tänkte att ni skulle få möta här så här kort ja. för att se om det fanns likheter. ändå. För Jag uppfattar det också som att det här hårda skalet var också för att skydda en känslig pojke. Så var det absolut. Mm. Det, var, det var tufft att gå hem från skolan och stryka stryk av mobbaren på mm. skolgården. Men jag vill inte prata om det. Och det kanske de vuxna kanske inte såg det heller. Mm. Och Det är ju den verkligheten som, som finns idag- för väldigt många barn runt om i Sverige. Och Jag tror att det formade mig som person. Och det finns, har man en gång varit barnet som jagas på skolgården så är det väldigt lätt att identifiera sig med det barnet. Har det att göra med ditt val av politiskt parti? Ja, jag tror att det har med det att göra. Att, utsatt, det, att du ja, själv har varit utsatt? Ja, men som det, barn. Har, det har det lite grann att göra. Det har det, faktiskt. För jag minns också, om det var samma intervju, jag, kom, jag glömmer aldrig, att du också kom ner... Jag kanske minns fel, men det var en lokal där du kände dig så hemma? plötsligt. Ja, men så var det. När jag gick ner till Vänsterpartiet i Vänersborg ja. så, så de höll på att måla om. som sa och jag Och en pensel. Och, hjälp till. och där borta jag hade aldrig kaffe. Där borta finns kaffet. Så lärde jag mig att dricka det också. För Dina föräldrar var inte vänsterpartister? Nej, de var, inte vänster. Nej de, de var ju uppfödda under en tid då det var lite farligt nästan med vänstern. Men för mig var det både en politisk hemvist om människor som tog mig på allvar. och såg. Vad, vad var det för känsla när de sa att ta en pensel och börja måla? nej men det det var ju det Här här kan jag få höra hemma. och Det är människor som är mycket äldre än mig mm. som, som tar mig på stort allvar. Mm. Mm. och Det här är ju, var ditt första steg. Du visste ju ingenting riktigt om vad, vad de stod för. eller alltså, Något visste jag, ju men det lärde jag mig i efterhand. Så det, var ju verkligen, och det är ju så viktigt hur man välkomnas. Blev det en konflikt med dina föräldrar Ja, i början blev det det. Sen tror jag att de fick kläm på vad jag egentligen tyckte. Mm. Och Vänstern har ju också förändrats väldigt mycket och, som jag ser det förbättrats mm. på många förbättrats och övergett mycket som man borde ha övergett tidigare. Och min pappa och jag vi hittade varandra framförallt i miljöfrågorna, som jag jobbat jättemycket med. Mm. Så att vi, vi kom ganska nära varandra i det här klimatfrågor och liksom, att inte... Förstöra naturen och också insikten om att kärnkraften inte är hållbar. Och så. Mm. Det, det har ju sagts väldigt mycket positivt om det. men det har också varit kritik. Att mm. du har varit elitistisk och att du har eh, inte släppt fram... Eh, framförallt var det kvinnor på den tiden som sa det. Eh, finns, ligger det någonting i det att du har varit en så stark ledare att eh, människor kan ha uppfattat det så? Alltså, det har ju funnits olika åsikter om vilken väg Vänsterpartiet ska gå. Många människor har velat komma fram och stå längst fram. och så där också. Mm. Och också. det är klart att jag har, jag har stått för en tydlig linje med vad jag vill att Vänsterpartiet ska vara och det har bland annat varit konflikter. Som jag ser det har det i huvudsak handlat om politik. Att vi har haft olika bilder av vad vänstern mm. ska vara. Men jag har ju också jobbat otroligt nära personer som Nooshi Dadgostar och Ulla Andersson. Din Aron, efterträdare? Ja, ja, sannolika efterträdare. Sannolik. De det är ju inte så att jag jobbat ensam. Vi har ju varit en grupp med människor som har jobbat tillsammans. Och det går inte att arbeta på något annat sätt. Mm. Men man måste ta den plats som man blir vald att ta, är det så du menar? Ja, så är det. Och alla får inte alltid som de vill. Och då får man ta det rakt upp och ner. Mm. Är du sån som pappa också? Ja, men det ska jag säga att jag, jag tycker barn behöver massor med kärlek, mm. men också tydliga gränser för vad som går för sig och inte går för sig. Du lämnar snart. Vad är du mest stolt över att du har genomfört? Ja, när vi styrde ihop med regeringen förra mandatperioden då var det ändå så att vi fick igenom mer än 80 reformer. Allt ifrån glasögon för barn till fler som jobbade i äldreomsorgen till höjt underhållsstöd för ensamstående föräldrar. Det gjorde skillnad i människors vardag. Och jag tycker att Det är det viktigaste. att vi ska göra det. Sen finns det en sak som grämer mig. Mm. Och det är att Jag inte fick vara med och ta bort vinstjakten. i välfärden. Nej. Men en dag kommer jag att göra det. Och då är inte du i toppen. Nej, men då kommer jag att jubla. ändå. För du kommer att vara med någonstans i bakgrunden. Du lämnar ju inte... Nej, jag är ju kvar i Vänsterpartiet. Ja. Och, och När människor säger så här, du slutar, känner jag att det gör jag inte. Det är någon annan som blir ordförande, mm. och jag är ju kvar. Vad kommer du sakna då? Annie Löv. Ja, men faktiskt. Med Annie Lööf är det väldigt speciellt, tycker jag. Därför att Vi är ju helt oeniga. Mm. Ta debatten som var. Men jag har väl respekt för henne som person. Mm. Och jag, någonstans så gillar jag Annie Lööf. Mm. Ni har varit där och pratat. Om er. Ja, ja. Ja. Du, nu alldeles Strax så ska du få träffa Alex mm. Jag tänkte kort att ni skulle få mötas och lite grann prata om vad en barndom sätter för spår. Ja. Som ju, du kanske kommer sitta i det där fyrkantiga rummet och skriva om inte vet Jag ja, vad Eller vi... ska du skriva? Ja, jag håller det lite för mig själv. Ja, Det ska man ju ja. göra. Ja, det ska man göra. Mm. Ja.